Klockan är nu 05:13. Vi har precis kommit till flygplatsen. Jag tänkte dra till Thailand ett par dagar. Ja, en liten avstickare sådär. Ja, kände att det behövdes. Vi bokar väl biljetter för typ ett dygn sen. Impulsresor om det var som bäst. Ja, förmodligen. Så det här blir nog bra, tror jag. Ja, visst. Det blir spännande. Ja, då drar vi helt enkelt. Vi äntligen kommer fram till Thailand. Vad var det här vi? Vi är ett sätt att Cha An. Ligger Cha An. Precis utanför Hoa Hin. Ja. Längs östkusten. Vi åkte buss och sen hamnade vi här, tror jag. Ja, precis. Typ. Vi åkte till Bangkok, åkte buss 3 timmar och sen puffade upp här. Vi beställde in en supergod kreps efterrätt. Checka en superbra middag. Ja, chicken cashew, standard thai-rätt. Ja. Jävligt gott. Kom ikväll att vi ska dra till nattmarknaden. Chilla. Ja. Lider runt på moppar, helt enkelt. Så det blir bra. Nu är det en kabel man ska byta ut, liksom. Ja, jag tror det är till vänster. Om det är fel på kablarna. Då blir det svårt. Dag nummer 2 här då. Här ska vi mot beachen med våra coola hjälmar. Vi går efter lagarna. Jävlar, kom. Ja, så nu ska vi börja glida mot beachen helt enkelt. Käka lite. Lite massage funderar vi på. Bara ha det gött helt enkelt. So let's go! Thai-massage. Vad tyckte du, Engberg? Hur var det? Första massagen? Blandade känslor. Men det var nice. Det är bra. Man känner direkt till mamma. Ja, nu är det lugnt. Nu går det bra. Ja. Oh, det blir bra det. Då har vi fått in lite chicken tikka masala. Enligt Jolma är den bästa indiska maten som finns, tror jag. Eller? På hela jordklotet, typ. Alltså, det här är den bästa indiska restaurangen på denna jord. På denna jord. Så pass bra är den. Och det var bra. Det var riktigt bra, måste jag säga. Det behövdes efter en lång dag med softhäng. Ja. Nu avslutar vi dagen med lite käk, helt enkelt. Fy fan. Och öl. Grymt. Don't know. God morgon alla vlogfans. Det här är dag 3 på den fantastiska resan till Thailand. Tagit en lite lugn morgon här, tog en lite sightseeing på området. Vad klockan, Engberg? 10? Typ, ja, 10, 11, ja, 10:30 någonstans. Ja, något där. Nu väntar en liten dagsutflykt. Det är en liten större stad som heter Hoa Hin. Där blir beachen. Det låter som en bra plan, tycker jag. Ja, det tror jag med. Jag tror det kan bli kul. Så att vi ses där. Gött!
dinner lagades cirka 2 meter från oss här i the well famous kitchen. Ja, jajamän. Smakar bra? Ja, hur bra som helst. Hur bra som helst. Tog räkor med sparris och vad heter det här då? Oklart. Ja. Jag vet inte. Green peas. Ja. Jag tog thai curry. Så att vi får se om det är starkt här. Det ser lite starkt ut, men det blir käng hela dagen i princip. Ja. Massage känner du. Ja, han tar en timme massage på beachen här. Ja, sen kör vi lite runt ur här i Hawaii. Ja, glider runt lite och kollat. Imorgon drar vi till Bangkok och sen blir det hemåt i verkligheten. Ja, tack för idag. Tack. Hej. Hej. Ja, då hamnar vi i Bangkok då. Jajamän, efter ungefär 2,5 timmar buss. Ja, 2,5 timmar buss. Minibuss, så är vi nu i Bangkok. Yes. Ja, nu tänkte vi dra till hotellet, checka in våra grejer. Sen ska vi till MBK och sen får vi se vad vi innebär. Det blir bra. Ja, det blir nog bra. Jag är taggad. Vi laddar. Yeah. Den här vloggen. Ja. Avsluta för Thailand tror jag. Ja. Lägen och spara i Bangkok för idag. Det börjar typ i storm här plötsligt. Och två minuter så kommer regnet från ingenstans. Folk börjar springa. Paraplyer flör. Vi stannar då här ett tag till. Ja, det blir. Och sen kan vi ta här. Och imorgon flyger vi. Ja. Ja, vi säger hej då. Tack för den här gången. Tack för den här gången.